Lena, spring. Hej Lena. Hej Kim. Hej David. Hej hej. Hej hej. Idag blir det en notresa. Yay. Jag är din största fan Kim. Men hej på er. Det var länge sedan vi körde lite Minecraft och hade det liksom allmänt bra. Ja. Ja. Det är så här, jag har en liten plan idag faktiskt. Och det är att vi ska gå ner till en grotta. Till våran lilla grotta vi har här utanför. Och där har jag hittat en mineshaft. Så där kan vi hitta roliga grejer. Så då tänkte jag att det skulle vi göra. Så vi alla har våra sköldar redo. Och våra svärd redo. Och ja, en liten pickaxe ifall man skulle behöva mina någonting. Så, yes. Men och kött. Och kött, precis. Ja, potatis. Bara 16. Jag vill ha mer. Kött och potatis. Ja, men då tycker jag att vi, ja, kör bara no further ado, eller vad man säger, adobe och allt det där. Adobe premiär. Rum. River. Jag är grävig. Oj, jag bara går snett. Vi ska gräva sen, jag lovar. Ja, får vi gå ner längst ner här så har David och jag grävt massa. Oj. Och jag ska se om jag kommer ihåg, jag tror det var hit in man ska gå. Jag kommer inte ihåg. Okidoki, du har ju bra, väldigt bra lokalsinne i alla fall, så det är bra. Vi får gå tillbaka. Ja. Hoppas täckningen håller. Ja, det hoppas jag med. Tack ska du ha Lena för den komplimangen om lokalsinne och sådär. Men allting ser typ likadant ut, så här nere är det faktiskt svårt. Kan vara här. Ja. Det jag har lagt på minnet i alla fall, att det var en lång gång och jag grävde så att man fick hoppa ner sådär. Som, ja. Jag har mina små knep, men jag tror nu är det nog rätt. Så, nu är vi framme. Här. Okay. För det börjar med så här att jag hittade en massa lava här, som ni ser. Och sen så hörde jag zombies, och så då letade jag här, längs med lavan. Och sen så kom jag hit, och sen här, åt ditåt, kommer vi ha en mineshaft. Men det är bara att det är en massa zombies och sånt här, för att det är ju en... Ja, vad heter det? Det är en ravin här, helt enkelt. Så jag stängt av här, för att det är läskigheter. Men nu kan vi köra. Akta för zombies. Ja, men i alla fall där uppe har vi vår mineshaft. Och det är bara frågan typ hur man smidigast kommer upp dit. Vattnet! Ja, vi kanske då kommer det ta 3 timmar för mig. Du, vi ska lära dig simma en vacker dag, Lena. Jag kommer inte ens upp. Vi löser det. Fladdermys. Du kan gå på sidan kan du göra så slipper du. Eller ja, simma. Nu ska vi se, det kanske går. Titta, jag försöker. Håll i space. Vad gör? Nej. Och så tog jag hålar. Nej. Kom igen Lena. Lägg upp ditt namn här nu. Ja. Nu är det så blött. Jag är på gång tror jag. Och sen är det jättemotström här. Nej, men nu kommer det trassel. Nej, det går. Jag får hoppa på block för jag är ju totalt kört i huvudet. Det är inte så där. Jag har 64 block, det lär väl räcka. Ja, det räcker. Ja. Det är bara hoppa och bygga. Hoppa och bygga. Jag är så trasslig, jag bara förstör. Det är ingen fara. Är jag fram? Ser ni mig? Ja, jag ser dig. Ja. När som helst nu. Så. Där. Nu kommer zombie. Akta dig. Nej, jag är så nära på att ramla ner. Jag ska hjälpa dig, vänta. Kom hit. Så, kom Lena. Gå ut. Förlåt att jag skrattar så mycket. Det såg ganska kul. Du får skratta. Så. Nu är den elakingen död i alla fall. Ja. Så. Och en bra grej är ju att tända upp där man går. Då ser man ju vart man har varit. Och sen ser man ju vad man gör. Ja. Men då kryper där borta. Okej, trevligt. Dumme creep. Yay! Det är saved today! Saved... Ja, vi tar järnet som finns. Så ja, precis. Vi har jättemycket brist på järn och sådana saker, så... Får vi äta blodpudding? Inte... What? Jag vill ha blommig falukorv till lunch. Jag är grävig. Här tog det slut. Ja, det gör väl. Jag vet inte alls hur stor den här mineshaften är. Utan jag har bara gått runt om den liksom och... så här, lyst upp och kollat läget lite. Så vi får se hur det ser ut här.
Jesse, du tog också här du, David. Jag hör. Så. Jag tycker det är så jobbigt med följden. Jag vet inte om det bara är jag som är lite känslig, men jag tycker den är så stor. Så att den liksom är i vägen. Ja, kanske. Alltså i skärmen och så här, det är bara jag som tycker det kanske. Ja, men jag... här hittar jag Iron. Oh, Iron! Yeah. Kör, take the Iron. Iron. Nu jävlar. Något annat vill jag inte ha. Ja, vad kan du leva? Va? Nej, nej! Det sprängdes! Sprängig huvud. Men han sitter fast i här. Mupp. Mupphuvud. Ja, han har pumpat på huvudet. Vad får du det här för? Ja, det är Halloween nu. Jaha, är det någon sån här speciell grej? Vad roligt. Ja, vi spelar in det här den 31 och då är det Halloween. Under Halloween-tider är detta, vet ni. Men det var roligt att han hade en pumpa på huvudet. Ja. Jag missade det. Mm, du kommer säkert flera gånger. Oj, nej, buttisen. Den dogade. Den åkte in i lavan. De är så smarta. Ja, de fladdrar, va? Här, jag hittade ett lökviper. Och sen ska jag skydda mig. Nej, ja, creeper ska helst springa ifrån. Jaha. Och sen är det bästa. Guld zombie! Det gick bra va? Ja, vi har det. Vill du ha guldbyxor, Lena? Du kanske har byxor på dig. Vad har du? Ja, jag har Iron byx, tror jag. Iron byxor är bra. Iron byxor. Ska jag försöka hitta er pluppisar? Pluppisar? Vi är här i krokarna, ska du? Ja, jag ser era namn. Jag verkar vart ni är. Du märker vad. Ser du mitt huvud, David? Ja. Ser du mitt huvud? Där. Det kommer till. Så, jag försöker fixa lava här. Oj, oj, oj. Det här. Ah! Nej, nu brinner jag. Nej, trassel. Bra. Så. Här är det spindelhuvud. Spindel. Ja, vi måste kolla. Jag vill kolla. Ja, gå dit ni. Så kan ni bli poisonerade. Ja, gärna det alltså. Jag måste bara ha all järn. För som sagt, vi har brist på järn hemma. Jag säger att vi ska äta blodpudding. Ja. Jaha, nu fattar vi mina. Järnbrist. Ja, båda ni bara järn. Och jag bara fattar ingenting. Såna pappa skämt. Ja. Hej skvättet! Han är helt förvirrad än. Hej då! Han är väldigt förvirrad. Nu ska se, vart hittar du där? Vad? Spindel. Har ni rymt där, Annie? Ja, kom hit vet jag, så går vi till spindel. Mjuk. Nej, det är spindeln. Nej. Ah, zombien har också sån här jävla dräkt. Ja. Giftig, dum. Giftig, elak, dum. Giftig, äcklig. Dum. Ja, ah, de där spindlarna är inte roliga. Åh oh, nej, nu fick jag trassel i huvudet. De vill inte äta. Ja, just det. Kommer du någonstans? Nej, det går ju åt fanders där. Trassel, jag sitter fan. Rör inte Krim, ful spindel. Tack ska du ha, Lena, du dör ju. Alltså, herregud. Nej, dör. Nej, man dör inte av poison, men... Jag tänkte, om man inte har någon mat, då kanske man kan dö. Nej, men för alltid ett halvt hjärta kvar. Men det är inte kul. Om du kommer till spindel och biter den i arslet. Arsul. Höger skinkhalva. Var ramlar jag ner? Nej, men... Höger skinkflik. Oh. Vad du håller på, David? Men akta! Dum! Ful! Men alltså, man måste ju äta som... Jag vet inte vad. Ja... De där spindlarna, de ska alltid ha på sig massa string, alltså. För det. Snösk spindel. Ja, usch. Ful! Ja, nu ska jag äta igen. Men nu så... Alltså... Det är name tag här i. Jag tog den. Åh, det är bra skit! Och sen det där har vi ju redan, så. Får du döpa din hund hemma? Ja, jag tycker Lena ska få döpa sin hund. Ja, det kan jag. Vi måste komma till den här som ska vi lysa upp. Förlåt om jag inte är med på ett äventyr, men jag hittar massa järn och kol och grejer. Att vi lever ens Ja. Ska man ta sönder den där, va? Ja, det kan du göra om du vill. Ja, kan... Sådär kan man göra också. Nu är den trasig. Så äcklig. Nej, det är fan ett under. Jag är imponerad av oss att vi överlevde. Ja. Okej. Okay. Tugg. Jag hittar en kista med guldäpple. Jaha, vad hittar du mer i kistan då? Ingenting. Torch, kol och järn. Så, jag bara sprang en liten runda och lös upp så att det inte skulle få besök.
Mus i musen. Hej på dig. Mus. Heter det mus? Jaha, fladdermus. Fladdermus. Mus. Ah. Creepen flög ner. Ja, rätt åt han alltså. Fladdermusen hängde upp och ner, har du sett det? Ja, de hänger upp lite överallt. Jag har jättemycket fladdermusar här. Nej, men nu fastnar jag spindelnät. Jag är på helspänn här och äventyrar. Mm, kikar runt i varenda liten jag tror. Åh, oh, det är Daniel här! Ah! Nej, vänta, Luna! Dumme creep dö! Ja, herregud alltså. Pumpkin seeds har vi väl? Måste äta. Ja, det har vi. Massa pumpkin här. Zombieful! Ful! Ah, vänta, spring inte dit, Lena. Är det första gången du ser en spånen här nu? Nej, jag har sett det förut, men jag har inte tittat så noga i. Nej, det här är alltså då en skelettspåner. Så då så kommer det ju skelett, det fattar man ju, det är som ett ägg liksom. Men ja, så de här kan man använda sig av om man vill göra dungeons. Eller vet, om man säger spåner, säger man liksom. Så att då spånar man massa skelett och ja, dödar dem. Ja, okej. Okay. Och då så liksom bygger man en jättesnygg konstruktion så att man själv är skyddad. Medan man då, ja, mördar dem helt enkelt ju. Som vi är. Och vet ni vad? Även då. Teckningen. Nej, vad gör du? Vad händer? Ja, nej, men det är Lena! Så alltså, jag fattar inte. Det här händer mig aldrig när jag spelar in. Men när jag inte spelar in, då blir det så här. Ja. Attans bananer. Ursäktisk, ja. Jag skyndar mig på. Ja, gör det. Det är ingen fara. Trassel. Det händer varje avsnitt. Ja, ja, det gör typ det. Alltså, det gör ingenting. Jag håller på. Tur inte händer i världens krig. Hej, så. Vi har två stycken music discs som är likadana. Jag tänkte jag skulle göra en dörr in hit så att det inte springer in något äckligt. Och så har vi en kista där borta. Vad roligt att ha en spåner, tycker jag. Vad ska vi göra med den då? Ja, vad tycker du vi ska göra med den då? Vi kan göra en spåner, spåner, spider spåner, spindel spåner. Det är inte så jättelångt hemifrån. Nej, det är inte det. Det är därför jag är så glad också. Spindel. Åh, vi har Flaming Shunt bok Chulabläng här. Och så en massa fackles. Oj. Där kommer du. Då har vi. Oj. Fackles, vill du ha fackles då? Ja, jag vill ha powered rails. Mm, jag tänkte att du skulle ta det faktiskt. Jaha, det är ju massa. Gick du bananas? Ja, ta det, riv! Riv! Här ser det mörkt och läskigt ut, jag vill gå in. Ja, gå in. Lycka till, Lena. Tack, jag ser iron. Fan, vi ska smälta iron när vi kommer hem sen. Ja, jag hoppar över det mesta kol jag ser. Just bara för att jag känner att det inte är nöd på kol. Vi har några stackar hemma. Kripur! Jag är bakom dig, Kim. Kripur! Döm! Döm! Nej, du stod i vägen, Buttis. Lissi, Buttis. Uttir! Nej, uttir! Grön uttir. Oj. Springer mjuk och dum. Nej. På dem va? Han fastnar i sitt eget nät. Vilken karma alltså. Ja, jag tar rälsen. Gör det. Här är det en creep, jag tänkte hoppa ner. Jesus, med Jesus. Eller jag kanske kan göra det. Ostus med Jesus. Ost. Där sprängdes. Jag hörde det. Sprängig. Nu har vi ju kikat hela gången, jag har tömt ut jättemycket järn, jag har nästan 2,5 stack här. Ja, alltså jag tror inte det är så mycket, det känns inte som det är så mycket mer att se den här. Nej, jag har tänt upp nästan överallt också, eller precis överallt som jag har gått till. Så jag tror inte det finns så mycket Moomin-troll här. Nej, David. Det är Moomin! Och Moomin! Nej, vad ledsen. Ja, precis, här går vi ner sen, ja. Ja, jag vill ha massa mer äventyr vill jag ha. Men vi kan kolla i ravinen om det finns något mer runt omkring. Här var det mörkt. Jag ser framme här. Jag har en häxa.
Hur gör du? Jag ser i dem. Jag hör också en häxa. Häxis. Äcklig häx. Jag tror jag hörde en dörr. Jaså? Mm, jag hörde. Spöa gurgel. Ja. Jag hör. Hej, Stetus! Han sköt mig för han var jätteelak på han. Gå inte in i mig. Så. Hade du flame? Ja. Yeah. Hej, Kripen! Drande. Där är häxan! Va? Häx? Jag ska skjuta! Oj. Skjuta häx i huvudet. Jag vill se häx. Ja, hon brinner där. Jaha. Där är hon arg. Döden. Där dog hon! Ful! Värsta superravinen här ju. Mm. Ja, vad gör ni? Creepers. Ja. Aj! Oj, oj, här var det värsta tredje rummet att spåna. Ja. Tre stycken creepers, men de bara får ha de huvudarna bak och fram knas på. Ja, jag vet inte. Nej, men nu kommer de ju i armé. Nej! Åh, Jesus! Ätting! Fram med skölden, höll jag på att säga. Nej! Jag dör också snart! Jag får panik, var ska jag någonstans? Lilla fyra somnas. Är det här vi ska vara? Iron! Jag har läderskjo, jag vill inte ha den. Jag hade, det var nog de jag slängde ut förut. De ligger där och bara... Där de är ful och äcklig. Ful sko, vad dödar den? Döda sko.